Svaret är ja. Och då övergår vi till att debattera utrikesutskottets betänkande 6, Sveriges feministiska utrikespolitik. Och ordet går först till Margareta Cederfelt, Moderaterna. Tack, fru talman. Jag vill inledningsvis börja med att yrka bifall till reservation 1. Och jag vill också säga att för oss moderater så är utrikespolitik en viktig fråga. Det är viktigt var Sverige befinner sig i världen. Det är viktigt med internationella relationer. Det är viktigt med marknadsekonomi. Det är viktigt med demokrati, rättsstatens principer och mänskliga rättigheter. Detta står vi fullt och fast bakom. Detta innebär att vi också anser att kvinnors och flickors mänskliga rättigheter är utav central betydelse. Men därifrån till en särskild politik, det är någonting helt annat. Jag vill också nämna här att 1995, när Beijingdeklarationen och antogs med plattform för handling av 189 länder vid en FN-konferens om kvinnors rättigheter, så uttalade Hillary Clinton, som USAs första dam, "Human rights are women's rights and women's rights are human rights." Kan inte vara mer sant än så. Nu har 25 år passerat sedan Beijingdeklarationen antogs, och frågan om flickors och kvinnors rättigheter är lika aktuella nu som då. Och Sverige har antagit, eller rättare sagt regeringen har antagit, en feministisk utrikespolitik. Men jag vill också säga här att i en utrikespolitik som ska vara feministisk så bör det finnas inte bara en vilja, utan det måste ju finnas mätbara mål. Det måste finnas en tanke om hur uppnå denna. Vad är det som prioriteras och vad är det som inte prioriteras? Jag ska återkomma till detta sedan. Jag nämnde inledningsvis att alla flickor, kvinnor, ska omfattas av mänskliga rättigheter och ha samma rättigheter och friheter som män och pojkar. Ja, det är självklart. Men det är inte så idag överallt på jorden. Och det finns åtskilliga exempel som vittnar om motsatsen. Jag skulle vilja säga att jämställdhet är en frihetsfråga. Det är en frihet att få välja sitt liv. Det är en frihet att inte särbehandlas. Bristande jämställdhet begränsar kvinnors vardag och frihet, möjligheter och framtid. Men det kan också handla om nedsättande kommentarer, förminskningar, värsta fall, grova kränkningar, sexuellt våld, övergrepp. Absolut inte acceptabelt något av detta. Och Sverige ses som ett av världens mest jämställda samhällen. Vi kan, kvinnor och män, kombinera familjeliv, arbetsliv. Vi kan välja hur vi vill leva våra liv. Men det har också framkommit att det finns många utmaningar i Sverige. Var tredje kvinna är otrygg under kvällarna i sitt eget bostadsområde. Väldigt få sexualbrott, eller för få rättare sagt, sexualbrott utreds och klaras upp. Brottsoffer känner inte att de har det stöd de behövs. Hederskulturer finns i form av kvinnofientliga traditioner och strukturer. Och också när vi kommer till ekonomin så visar det sig att kvinnor arbetar och tjänar mindre än vad män gör. Har lägre pensioner, svårare att starta företag, starta färre företag. Sedan 1980-talet har kvinnor haft högre sjukfrånvaro än män. Fler kvinnor än män lämnar arbetstiden till förtid på grund av ohälsa. Och när möjligheterna till jobb och egenförsörjning är få så riskerar jämställdheten att minska. Och för att vara trovärdiga internationellt så behöver Sverige arbeta aktivt för att råda bot på den bristande jämställdheten nationellt. Jag understryker detta därför att det är något, denna ödmjukhet saknar jag i den internationella jämställdhetspolitiken eller utrikespolitiska plattformen. Jag vill också nämna att svensk ska jag gå vidare här. International Center for Research on Women, det är en icke-politisk tankesmedja baserad i Washington som har analyserat den feministiska utrikespolitiken. Och vad de har kommit fram till, det är att det är svårt att följa var pengarna tar vägen.
pengarna som går till den feministiska utrikespolitiken. Och det är också svårt att göra en koppling mellan hur de ekonomiska insatserna används och vad det ger för resultat. Och jag vill också nämna att International Center for Research on Women arbetar för kvinnors globala rättigheter. Vad också ICRW fann, det var att det inte finns någon oberoende utvärdering, och de anser också att det inte finns någon möjlighet att bedöma om politiken ens har uppnått några av de mål som har satts upp. Och de säger tydligt ja att svenska diplomater talar om, och svenska politiker, om kvinnor och flickors rättigheter, deltar i konferenser och arrangerar sådana. Men vad har det blivit utav detta? Vad är resultaten? Och de framhåller behovet av konkreta mätningar av resultat. Och så nämner de faktiskt ett exempel som jag tycker är intressant i sin rapport. Det är att Tyskland och Kanada, när det var morden på de yazidiska kvinnorna, så beviljade Tyskland och Kanada asyl och möjlighet till akut sjukvård och psykologisk hjälp. Men vad gjorde Sverige med sin feministiska utrikespolitik? Vad hände där på den internationella arenan? En annan händelse som också har nämnts i ett antal andra sammanhang, det handlar om MeToo. Vad gjorde Sveriges regering under MeToo? Hur agerade Sverige internationellt? Nu tänker jag inte på tal här i Sveriges riksdag, utan i den internationella utrikespolitiken. Och vad ICRW säger, det är att Sverige pratar och gör, uttalar sig. Men var finns handlingen? Var finns resultaten? FNs säkerhetsråds resolution 1325 om kvinnor, fred och säkerhet, den antogs för att skydda och involvera kvinnor i fredsbevarande, fredsbyggande arbete. Resolutionen är antagen av 83 länder, inklusive USA. Och därför så är det ju tråkigt att behöva säga här att tyvärr så har det ju visat sig att FN-personal inte alltid respekterar kvinnor och flickors rättigheter utan att det begås övergrepp. Här kan vi alla tänka på Anders Kompass, den svenska FN-tjänsteman som tog initiativ och aktivt agerade på ett mycket hedervärt sätt. Och jag tycker att detta vittnar om att kvinnor och flickor ska kunna ha hög tilltro till FNs utsända personal och aldrig behöva betvivla att inte utsättas för övergrepp, utan det är oerhört viktigt. Jag vill också säga det här betydelsen av kvinnors delaktighet i konfliktlösning. Det finns idag, mellan 1990 och 2014, så tecknades 1168 fredsavtal. Och endast utav 18% utav dessa refererar till kvinnor. Detta tycker jag understryker hur viktigt det är att kvinnor inkluderas i fredsarbete och finns med. Jag vill nu gå tillbaka från ICRW sa till att prata om Sveriges Radio och Siw Holmgren. Jag refererar till henne som har också försökt analysera de mål och resultat som regeringen redovisar och nämner. Och vad Siw Holmgren säger, det är ju att det är ganska vaga formuleringar som verkar för och strävar mot. Men om det ska uppnås ett konkret resultat för att stärka kvinnors rättigheter, så behövs det ju också mätbara mål. Det behövs mätbara mål som till exempel att färre oönskade graviditeter eller att antalet övergrepp blir färre. Då menar jag inte i ett helt världsperspektiv, utan det måste ju avgränsas ordentligt. Concord har i sin rapport Hur feministisk är Sveriges utrikespolitik analyserat 12 organisationer analyserat huruvida regeringen har agerat i linje med den feministiska utrikespolitiken. Och deras genomgång, den visar att ambitionen, ja, de säger att ambitionen, den har gett vissa avtryck. Samtidigt som jämställdhetsperspektivet saknas i flera viktiga beslut och frågor. Där nämns handelspolitik som ett område. Och här vill jag återigen, nu går tiden och jag ska egentligen sluta. Men jag tycker detta är viktigt. Därför att om kvinnor ska ha en chans att faktiskt kunna klara sin ekonomi, bli självständiga, så kräver det också att kvinnor kan
försörja sig. Här finns det stora möjligheter till förbättringspotential. Och det är en fråga som inte diskuteras på samma sätt. Nu ska vi se. Jag vill också nämna här att OECD i sin utvärdering 2019 har flera värdefulla slutsatser med i sin utvärdering. Det nämns positivt att Sverige är ambitiös och arbetar för fred, konfliktprevention, hållbart jämställt samhälle. Men vad man också säger från OECD i sin rapport, det är att det behövs för att kunna göra en mer på den internationella arenan och när det handlar om en feministisk utrikespolitik, det är att involvera den privata sektorn, bygga partnerskap, involvera Swedfund och förstås fokusera på en längre tid, därför det tar tid att uppnå resultat och att avgränsa vad det är man vill uppnå så att det går att mäta. Och kunskapsutveckling, innovationsprocess, utveckla samarbete, strategisk oberoende utvärdering saknas. Jag kan nämna mer. Jag nämner detta därför att om kvinnors position ska bli bättre så måste kvinnor ha möjlighet till utbildning, till trygghet, till arbete, rättssäkerhet. Att kunna bli företagare, fru talman, detta saknas enligt vad jag har nämnt här. Tre stycken olika rapporter som lyfter fram exempel som behöver förbättras. Och jag vill nämna här, Kanada framställs i många av dessa sammanhang som ett exempel värt att ta efter. Och detta är bland annat för att Kanada har i sin så kallade feministiska utrikespolitik varit väldigt tydliga med exempel, med konkreta mål, med mätbarhet. Och låt mig ge ett exempel. Om alla skolelever som lämnar grundskolan, speciellt flickor, har grundläggande litterära färdigheter beräknas den extrema fattigdomen världen över kunna minskas med 12%. Om kvinnor som lever i konfliktzoner involveras i fredsprocessen ökar chansen med 35% att fredsöverenskommelser ska hålla i minst 15 år. Fru talman, detta visar hur viktigt det är att kvinnor har samma rättigheter som män. Att flickor har samma möjligheter som pojkar. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Sara Gille, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. 2014 så deklarerade regeringen att de hade etablerat en feministisk utrikespolitik. Nu så har regeringen redovisat sin första skrivelse om Sveriges feministiska utrikespolitik. En skrivelse som beskriver regeringens arbete för jämställdhet och kvinnors och flickors rättigheter globalt. Vi i Sverigedemokraterna ser positivt på en svensk utrikespolitik linje som främjar kvinnor och flickors rättigheter globalt, men tyvärr så ser vi flera viktiga prioriteringar som saknas i skrivelsen. Bland annat så saknar vi områden i skrivelsen där regeringen vid upprepade tillfällen mottagit befogad kritik och där man trots kritik fortsatt att driva en direkt kvinnofientlig utrikespolitik. Fru talman! Det är väldigt anmärkningsvärt att regeringen ens kan kalla sig för en feministisk regering samtidigt som regeringen har ett närmande till den totalitära islamistiska diktaturen i Iran där regeringens kvinnliga företrädare reste beklädd i slöja. Samtidigt som iranska kvinnor har gjort betydande uppoffringar för att få sina grundläggande mänskliga rättigheter erkända så fortsätter regimen att göra allt i sin makt för att förtrycka dessa försök till självbestämmande över sina egna kroppar och liv. Och detta väljer Sveriges regering inte att aktivt ta avstånd från genom att på plats underlåta sig slöjan, utan istället så väljer man att aktivt närma sig den iranska regimen. Däribland genom ett tydligt välkomnande av dess utrikesminister till Stockholm i hösten 2019.
Vi i Sverigedemokraterna ser med stor oro hur Sveriges så kallade feministiska regering gör dessa närmanden till den iranska regimen och dess kvinnofientliga följder. Fru talman, andra saker som vi också känner oro för är regeringens israelfientliga utrikespolitik som i längden är direkt kvinnofientlig. Eller regeringens erkännande av den palestinska så kallade staten. En så kallad stat som systematiskt förtrycker kvinnor, men trots detta så väljer Sveriges så kallade feministiska regering att direkt understödja den kvinnofientliga palestinska myndighetens förtryck. Regeringens symbolpolitiska ställningstagande har orsakat oåterkallig skada för Sveriges relationer med staten Israel och det judiska folket i Sverige, i Israel och i världen över. I vår motion om Sverigedemokraternas biståndspolitik så beskriver vi närmare det förslag som vårt parti presenterar för att på riktigt främja kvinnors rättigheter globalt. Exempelvis för kvinnors rättigheter även i Afghanistan och Somalia och så vidare. Till exempel så vill vi återkalla regeringens erkännande av den kvinnoförtryckande palestinska myndigheten som stat. Och vill utöver det se en avveckling av biståndsmedlen så länge myndigheten inte lever upp till grundläggande krav om mänskliga rättigheter. Ytterligare ett område som vi har betonat i vår utrikespolitik är arbetet för att minska och förbjuda flickaborter internationellt. Den problematiska situationen med flickaborter är särskilt oroväckande i den totalitära kommunistpartiets Kina, men även i flera muslimska kulturer där flickor ses som mindre värda. Mot bakgrund av det verktyg som regeringen beskriver i sin skrivelse så vore det angeläget att man inom handelspolitiska samtal prioriterar ett ökat ansvarsutkrävande från kinesisk sida när det kommer till de mänskliga rättigheterna. Fru talman, vi anser att det finns mycket att önska från regeringens sida när det kommer till Sveriges ansvarsutkrävande i relation till totalitära och förtryckande regimer såsom Kina och Iran. Ett särskilt fokus bör ligga på alla former av kvinnoförtryck, sexuell handel, barnäktenskap, övergrepp och andra former av våldsyttringar såsom könsstympning av flickor. Och det är mot bakgrund av detta fokus som Sverigedemokraterna förhåller sig mycket kritiska till regeringens närmande till regimer runt om i världen, där dessa problem är både utbredda och väldokumenterade. Fru talman, Svenska institutet driver ett program som heter She Leads, och det är ett program som riktar in sig på kvinnligt deltagande i Saudiarabien. Vi vill även tillsätta resurser för att applicera på fler länder i området för att utveckla programmet. Missnöjet med regeringens feministiska utrikespolitik bland svenska väljare har varit omfattande, vilket tagit sig uttryck i protester och demonstrationer, exempelvis vid regeringens välkomnande av Iran och erkännandet av den palestinska myndigheten som så kallad stat. Fru talman, vi anser att regeringens ställningstagande i flera av dessa fall visat på ett bristande omdöme och en oförmåga att stå upp för de värderingar som regeringen påstår sig företräda. Runt om i världen så kämpar flickor och kvinnor för att kunna bestämma över sina egna liv och sina egna kroppar, och på flera håll så utsätts de för sexuella övergrepp, hot, våld med mera. Allt detta medan våran så kallade feministiska regering använder mer lovord än handling. Man påstår att man står upp för kvinnors rättigheter, samtidigt som man inte tar avstånd från diktaturer och regimer som utsätter dessa kvinnor från förtryck. Fru talman, jag har mycket mer som jag skulle kunna ta upp i den här debatten som visar på hur vår så kallade feministiska regering misskött sitt arbete globalt. Men av respekt för att det har varit en lång dag idag så tänker jag avrunda med att yrka på reservation 11. Tack! Tack. Då går ordet till Kerstin Lundgren, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Tack för det, talman. Ja, det här är den första skrivelse som vi har fått från regeringen när det gäller den feministiska utrikespolitiken. Och det är ju helt klart så att Sverige var det första landet i världen som hade en uttalad ambition att bedriva feministisk utrikespolitik.
Och det är klart att det är en ambition som kan vara lovvärd, men den kräver ju också ett innehåll. För det, går man ut stort så måste man också kunna visa att man har täckning för detta. Och det är väl där som vi har riktat kritik. För det låter kanske bra, men innehållsmässigt blir det snart tydligt att det är väldigt lite i utrikespolitiken som egentligen är nytt. Utan det fullföljer en lång linje över flera regeringar, inklusive alliansregeringar, av arbete för jämställdhet också i utrikespolitiska fältet. Det är klassisk svensk jämställdhetspolitik i många stycken. Från vår sida så är det ju klart viktigt att utrikespolitiken värnar demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Värnar friheter och rättigheter, den liberala demokratin. Och med det så följer också jämställdhet som en viktig aspekt. Och regeringen må kalla det feministisk utrikespolitik, men i sak är lite nytt, även om begreppet i sig var nytt. Nu har andra följt efter. Vi ser och varnar för att ett begrepp som inte fylls med ett tydligt innehåll eller definieras tydligt riskerar att urholka begreppets potentiella mervärde. Då är det mer en slogan i syfte att väcka uppmärksamhet än en tydlig färdriktning för den politiska vägvalen. Och vi har ingenting emot att regeringen har försökt söka uppmärksamhet på ett område som är viktigt, nämligen kvinnors lika rättigheter. Kvinnors rättigheter är också mänskliga rättigheter. Och det är naturligtvis bra. Och det finns inslag i den politik som bland de aktiviteter som regeringen har gjort som vi också tycker har varit bra. Till exempel det som lyfts fram med det kvinnliga medlarnätverket. Det är positivt och det var bra. Men vi hade ju önskat att vi hade haft möjlighet att se tydliga mål för den feministiska utrikespolitiken i den skrivelse som redovisas för riksdagen. Och inte bara en allmän berättelse om vad man gör. Tydliga mål som hade gjort att också riksdagen kan fullfölja det som är riksdagens uppdrag, nämligen att granska och utvärdera regeringens arbete. Och det är naturligtvis viktigt att man då hade haft en tydlig definition. Vad menar regeringen med feministisk utrikespolitik? Kan allting vara feministisk utrikespolitik? Läser man skrivningen så blir nästan svaret ja. Och det är inte riktigt så som vi ser det. Vi skulle vilja se en liberal definition av feminism som utgår från att kvinnor faktiskt är individer med egna bevekelsegrunder, egna drömmar och rättigheter, att kvinnor är olika, precis som män, att man kämpar för olika saker, även om man har vissa gemensamma strukturer som man kan bli offer för särskilt förtryck och diskriminering. Och vi ser ju naturligtvis att ett sånt angreppssätt skulle landa i flera resultat än att just räkna huvuden. För representation kan vara bra och viktigt naturligtvis, men det är inte det enda. Det blir alldeles för grunt. Och med ett tydligare liberalt perspektiv och med en liberal feministisk utrikespolitik så hade individens rättigheter varit utgångspunkt. Och då hade också minoriteter inte systematiskt osynliggjorts, vilket vi tycker att man har gjort. Och det går att läsa mer om i vår reservation i det här betänkandet. Sen är det ju så att vi har försökt att se, eftersom det inte fanns en tydlighet, så har vi försökt att se. Vad står då det här för? Är det någonting nytt? Vad är nytt?
Jag bad ju riksdagens utredningstjänst göra en genomlysning av den feministiska utrikespolitiken. Huruvida den hade fått genomslag i regeringens formella styrning av myndigheter och hur man hanterar biståndsmedel eller arbetar med nedrustning, handel och säkerhetspolitik. Och försökt jämföra perioden 2014-2018 med perioden 2010-2014. Och riksdagens utredningstjänst visar ju att det mesta är en fullföljande av tidigare ställningstaganden. Väldigt lite är nytt. Det är konstant politik, mer eller mindre, som riksdagens utredningstjänst visar. Och det är klart, det handlar om kvinnors deltagande i fredsprocesser. Där alliansregeringen särskilt betonade resolution 1325 och 1820. Kvinnors deltagande och inflytande i fredsprocesser, fredsinsatser och konfliktförebyggande insatser. Och de har varit grundläggande mål för båda regeringarna. Och i grund och botten så liknar den rödgröna regeringens mål och dess fokusområden för en feministisk utrikespolitik alliansregeringens utrikespolitiska mål och fokus i policy och utrikesdeklarationer. Och det kan ju vara kanske då en bild av just det konsensus som råder och har rått i Sverige om vikten av jämställdhet inom olika politikområden. Att jämställdhet mellan könen är bra och att vi i Sverige vill se ett jämställt land har det så här långt varit stor samsyn kring. Men vi ser naturligtvis idag risker när den antiliberala, antifeministiska vågen rullar över globen så får vi också svallvågor som kommer in i vårt land. Så håll utkik. För Centerpartiet har det här naturligtvis också syns i vår politik. Centerpartiet hade Sveriges första jämställdhetsminister, Sveriges första kvinnliga utrikesminister och Sveriges första kvinnliga partiledare för ett parti i riksdagen. Så för oss har det här varit en viktig del. Sen avslutningsvis, fru talman. Det är viktigt att inte allt blir feministisk utrikespolitik. När man till exempel gör KEX-utredningen, utredningen om krigsmaterielexport, till ett utslag av feministisk utrikespolitik, så är det ett exempel på hur allt möjligen kan rymmas under den kappan. Och det gör inte saken, det gör inte civilsamhällets arbete, det gör inte andra partiers arbete, det gör inte profilen rätt. Så det är viktigt framåt att inte allt blir en zebra. Vi vill med detta, fru talman, yrka bifall till reservation 3 under punkt 1. Och med det, tack. Tack så mycket. Då går ordet till Jasmine Posio, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, jag uppskattar att regeringen kommer med en skrivelse som samlar det regeringen gör inom den feministiska utrikespolitiken. Vänsterpartiet har sedan länge integrerat feministiskt perspektiv i alla politikområden. Så när regeringen gick ut med att de skulle bedriva en feministisk utrikespolitik såg vi med glädje fram emot detta. Och precis som det står i skrivelsen så har ju mycket gjorts. Dock finns det mer kvar att göra. För likväl som att regeringen i Sverige prioriterat att sänka skatterna för de med höga inkomster och samtidigt blundat för de lågavlönade kvinnorna vars medellivslängd minskar, så väljer regeringen att prioritera svenska vapenföretags export och blunda för att flickor och kvinnor överallt i världen drabbas hårdare av konflikter.
Likväl som regeringen har valt att prioritera städbidrag till rika istället för att se till att kommunerna har en fungerande hemtjänst med schyssta villkor gör man avräkningar på över 2 miljarder på biståndet som istället kunnat gå till organisationer som arbetar med sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Regeringen skriver att en stark svensk röst i världen förutsätter en sammanhållen och aktiv nationell politik. Det rimmar illa med den politik man faktiskt gör. I skrivelsen lyfts nedrustning och icke-spridning samt exportkontroll som en del av den feministiska utrikespolitiken. Samtidigt fortsätter man, i direkt motsättning till Agenda 2030, att exportera vapen till diktaturer och krigförande länder. När regeringen besöker land efter land som begår kraftiga brott mot de mänskliga rättigheterna och är rena diktaturer i syfte att få dem att köpa svenska vapen, agerar man rakt emot de principer som utvecklingspolitiken bygger på. Bristerna i den svenska samstämmighetspolitiken blir som tydligast i dagens Jemen. Sveriges humanitära bistånd till Jemen har för 2019 uppgått till över 300 miljoner kronor. Samtidigt har Sverige under kriget mot Jemen exporterat vapen till 6 av de 9 stater som deltar i den saudiledda koalition som bombar landet, begår krigsbrott och dödar civila. Att regeringen skriver om vikten av att förändra normer och att se till att kvinnor och flickor äger rätten att bestämma över sin egen kropp, det förpliktigar. Då är det anmärkningsvärt att man konsekvent motsätter sig att öka andelen bistånd som går till sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Under flera års tid har andelen bistånd som går till SRHR legat på runt 6-7%. Samtidigt kränks och inskränks kvinnors och flickors rättigheter i många länder som Sverige bedriver utvecklingssamarbete med. Bristande tillgång till grundläggande hygien, preventivmedel och sexualundervisning, bristande mödravård, starka begränsningar i aborträtten och användandet av sexuellt våld mot kvinnor och flickor i konflikt är centrala hinder för utveckling och fattigdomsbekämpning. Det vore därför välkommet om regeringen hörsammade Vänsterpartiets krav om att andelen av biståndet som går till SRHR ska öka till 10%. Speciellt med tanke på att reaktionära och kvinnofientliga krafter som motarbetar aborträtten och rätten till sin egen kropp är aktiva i många fattiga länder och flyttar fram sina positioner. Trumps beslut att återinföra Mexico City Policy, den så kallade munkavleregeln, som hindrar USA från att finansiera organisationer som arbetar för aborträtten, utgör ett mycket stort hot mot kvinnors rättigheter och är ett tydligt bakslag för den globala utvecklingspolitiken. När kvinnors demokratiska utrymme begränsas, sexuellt våld i konflikt är ett omfattande problem och allt fler befinner sig på flykt under en längre tid, så borde den feministiska analysen leda till mer än bara prat. Sverige är känt som förespråkare för kvinnors rättigheter och jag menar att vår röst behöver bli ännu starkare i dessa tider. Sverige bör därför som enskilt land, såväl som medlem i EU och FN, verka för ett ännu tydligare stöd till och handlingsfrihet för kvinnorörelser runt om i världen. Därmed, fru talman, så yrkar jag bifall till reservation nummer 12. När regeringen slog fast att den skulle föra en feministisk utrikespolitik var det många som förutsatte att det skulle innebära ett ökat fokus på hbtq-frågorna. Förtryck på grund av kön, sexuell läggning, könsidentitet, könsuttryck eller könskarakteristika hänger samman. Tyvärr tycks regeringen helt ha missat att bland världens kvinnor är ofta homo- och bisexuella kvinnor samt transpersoner bland de mest utsatta för både diskriminering och våld. Jag menar att Sverige inom ramen för den feministiska utrikespolitiken bör uppmärksamma situationen för homo- och bisexuella flickor och kvinnor samt icke-binära trans- och intersexpersoner i fler områden än bara SRHR. I skrivelsen konstaterar regeringen att det finns en tydlig koppling mellan klimat, miljö och jämställdhetsarbetet.
Vänsterpartiet är helt överens med regeringen om detta och menar att det globala såväl som det lokala klimatarbetet måste gå hand i hand med arbetet för jämställdhet och jämlikhet. Det är världens rika människor som har orsakat klimatförändringarna och som har den största påverkan på klimatet. De som drabbas värst är däremot världens fattiga. Situationen är djupt orättvis utifrån ett klimaträttviseperspektiv. Kapitalismen fördelar jordens resurser extremt ojämlikt mellan klasser, mellan rika och fattiga länder och i samspel med patriarkala strukturer mellan kvinnor och män. Därför har Vänsterpartiet föreslagit ett klimatbistånd som består av nya additionella medel, det vill säga ytterligare medel utöver det utlovade biståndet enligt 1%-målet. Och detta är tänkt att trappas upp under 3 år för att landa på 1 miljard. Precis som regeringen skriver så avgörs svensk handelspolitik i stor utsträckning på EU-nivå. Omfattande handelsavtal påverkar miljontals människor och tyvärr står de ofta i direkt motsättning till både demokrati, klimat och miljö och arbetsrätt. Ett exempel är hur liberaliseringen inom exportindustrin ofta leder till sänkta löner och osäkra anställningsvillkor som i sin tur slår allra hårdast mot kvinnor och grupper som redan är särskilt utsatta på arbetsmarknaden. En feministisk handelspolitik måste därför utöver de fagra texter om mänskliga rättigheter innehålla bindande klausuler både för jämställdhet och för att säkra kvinnors rättigheter. EU och dess handelspartners bör förbinda sig att motverka exploatering och förbättra kvinnors villkor. Ska regeringen vara trovärdig i sin feministiska handelspolitik så anser Vänsterpartiet att det feministiska perspektivet i mycket högre grad behöver genomsyra handelspolitikens alla dimensioner. Fru talman, vi i Vänsterpartiet var som sagt väldigt positiva när regeringen sade sig vilja driva en feministisk utrikespolitik. Men ser att mycket finns kvar att göra innan så verkligen är fallet. Tack! Tack så mycket. Och på Jasmine Possios anförande har Margareta Cederfelt, Moderaterna, begärt replik. Ordet går först till Margareta Cederfelt. Varsågod. Tack, fru talman. Jag skulle vilja fråga Jasmine Possio om det här med biståndet och biståndet 10% till hbtq-personer och med fokus på kvinnor. Det förstår jag och jag kan tycka att det är en lovvärd inställning därför att kvinnliga hbtq-personer är utsatta extra mycket. Men jag undrar också i detta sammanhang hur Jasmine Possio ser på det här med företagande. Jag hörde inte mer än att marknadsekonomi kan vara problematiskt faktiskt med Jasmine Possios ord, fagra texter och inget som förbättrar kvinnors villkor. Är det så? Eller skulle Jasmine Possio kunna tänka sig att bistånd kan användas för kvinnors företagande? Bistånd kan användas för att kvinnor ska kunna utveckla sin ekonomi i större omfattning än vad som är idag. Och om Jasmine Possio kan tänka sig det, på vilket sätt? Därför att det är ju utan tvekan så att marknadsekonomi leder till att fler kvinnor får möjlighet att försörja sig. Och jag skulle vilja få ett mer utvecklat resonemang kring detta. Tack, fru talman. Tack så mycket, Jasmine Possio, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Margareta Cederfelt för frågan. Jag vill börja med de där 10%, för den andelen anser vi ska gå till SRHR. Så det är liksom hela det spektrat inom SRHR, så att det blir klart och tydligt för de som lyssnar på debatten. Och sen så är det så att även Vänsterpartiet står bakom att man ger stöd till kvinnor, dels för att kunna äga sin egen mark och kunna ärva sin egen mark, men även för att kvinnor ska kunna starta eget företag när det gäller i låginkomstländer. Så att det står inte vi i motsättning till. Däremot så ser vi ju med oro när mer och mer pengar går till att företag från rika och medelkomstinländer ska etablera sig i fattiga länder. Dessa företag har ju redan de resurserna och kommer dessutom att göra stora vinster
på det de gör genom att flytta verksamheter från andra länder till låginkomstländer. Som visserligen å ena sidan, ja, det gör ju att kvinnor kan få jobb i låginkomstländer. Men vi vet också många gånger att arbetsvillkoren på de här arbetsplatserna inte alltid är så positiva och inte så bra. De får löner som inte är tillräckligt höga för att kunna leva på. De får jobba många timmar, svårt med att kunna sköta hygien och så vidare. Så att vi behöver se till så att när vi väl stöttar företag att etablera sig i låginkomstländer så måste vi se till att de här arbetsvillkoren, schyssta arbetsvillkor, verkligen efterlevs och följs. Tack så mycket, Margareta Cederfelt, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, schyssta arbetsvillkor, det är något som också följer med en ekonomisk utveckling. Det kan vi se världen över. Men schyssta arbetsvillkor är oerhört viktiga. Men jag skulle vilja fråga lite mer här, för det kan ju faktiskt vara så att det är kvinnorna som startar företagen. Det är kvinnorna som äger och driver företagen. Hur ser Jasmine Posjok, Vänsterpartiet, på kvinnliga företagande som företagande inom hushållsnära tjänster? Det är ett område där många kvinnor är yrkesverksamma under väldigt svåra och usla förhållanden. Men med ett företagande så skulle kvinnorna kunna få en annan position. Är detta något som Vänsterpartiet kan se positivt på, eller är det bara vissa former av företagande som accepteras inom Vänsterpartiet? Tack, fru talman. Tack så mycket, Jasmine Posio, Vänsterpartiet. Varsågod, slutreplik. Tack, fru talman. Och nu hängde jag inte riktigt med på vad Margareta Cederfelt ville komma till, för att å ena sidan så är det hur jag ser på kvinnligt företagande, och det tycker jag är positivt. Och vi kan gärna starta företag inom även hushållsnära tjänster. Det ser jag inga som helst problem med. Det som vi ser problemet med här inrikes i Sverige, det är ju att människor ska få bidrag för att anställa kvinnor till att sköta hushållsnära tjänster. Det tycker inte vi rimmar ihop med behoven som finns i Sverige. Det är därför vi är emot RUT-bidragen till exempel. Vi ska ha bra och välfungerande hemtjänst med schyssta villkor. Sen får människor jättegärna anlita städföretag, men då ska man betala vad det faktiskt kostar att ha dem. Man behöver inga bidrag för att kunna göra så. Vad jag misstänker att Margareta ville komma fram till var om det inte är bättre att kvinnor i lågavlönade länder istället jobbar på fabrik istället för att jobba med hushållsnära tjänster där de faktiskt har fruktansvärda villkor. Det vet vi att de har. Det är nästan slavliknande former och det sker människohandel på den bekostnaden. Så ja, det är klart att om man då kan tjäna lite mer och ha lite schysstare arbetsvillkor så är väl det bättre än att vara som en typ av husslav. Men fortfarande så har man ju inte schyssta arbetsvillkor i de företag som har startat i de här låglöneländerna. Ta till exempel våra mobiltelefoner som vi alla använder. Vi vet att de som jobbar med att ta fram de materialen som behövs i våra mobiltelefoner lever under fruktansvärda förhållanden. Nu går tiden ut så jag får stanna där. Tack. Ja. Tack så mycket för det, och då var replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Inledningsvis vill jag lyfta fram Kristdemokraternas reservationer och särskilt yrka bifall till reservation nummer 13. Kristdemokratin verkar för en utrikespolitik baserad på värderingar om demokrati, om frihet och mänskliga rättigheter. Politiken ska alltid hävda varje människas unika och okränkbara värde. Oavsett kön, oavsett sexuell läggning, etnicitet eller religion. Varje människa har rätt att leva ett värdigt liv, att bli respekterad och utvecklas till sin fulla potential. Det gäller
kvinnor och män. Jämställdhet är en självklar del av kristdemokratisk utrikespolitik. Alla pojkar och flickor har rätt till utbildning. Varje barn ska få den kunskap som krävs för att forma sina liv och förverkliga sina drömmar. Trots detta så vet vi att många flickor idag förvägras en utbildning. På flera platser runt om i världen så är skolgång för flickor inte någon självklarhet. Diskriminering, destruktiva föreställningar och traditioner är några av orsakerna. I andra fall är graviditeter till följd av barnäktenskap eller brist på preventivmedel ett hinder för skolgång och utbildning. Sexuell och reproduktiv hälsa måste därför vara ett prioriterat område för svensk utvecklingspolitik. Såväl Sveriges som EU:s utvecklingsbistånd ska i större utsträckning än idag användas för att säkerställa kvinnors och flickors rätt till utbildning och skolgång. Fru talman, i de flesta samhällen och kulturer är familjen central i formandet av en människas värderingar. I familjen möts barn och vuxna av kärlek, av omtanke och respekt. Familjens stödjande funktion skapar förutsättningar för grundläggande trygghet och rustar individen samtidigt som samhällsgemenskap byggs. Betydelsen av väl fungerande familjer är därför central för kvinnor och män, för barn och inte minst för samhället i stort. Men hem kan också vara platsen för intolerans och våld. På många håll i världen förtrycks människor inom ramen för familjen, släkten eller klanen. Inte sällan sker det här med hänvisning till heder eller sharia-lagstiftning. Och nästan alltid drabbas kvinnorna hårdast. Idag när vi skriver 2020 utnyttjas kvinnor och flickor genom tvångsgifte, månggifte och barnäktenskap. De tvingas täcka sina ansikten, de förvägras rätten att bestämma över sina egna liv och riskerar att utsättas för könsstympning eller hedersvåld. Verkligheten för dessa kvinnor är brutal och därför måste vi vara tydliga. Att stoppa hederskultur och religiöst förtryck av kvinnor är och förblir en central del av jämställdhetspolitiken. Och låt oss därför gemensamt intensifiera det internationella arbetet mot tvångsgifte, mot barnäktenskap och könsstympning. Låt oss på hemmaplan förstärka Sidas insatser mot barnäktenskap runt om i världen. En utrikespolitik som tar jämställdheten på allvar måste motverka förtryck och skapa förutsättningar för välfungerande familjer där flickors och kvinnors rättigheter fullt ut respekteras. Fru talman, kvinnors utsatthet och ökningen av könsrelaterat våld i konflikt- och katastrofsituationer är djupt oroande. Sexuella övergrepp, våldtäkter, förslavning har blivit en del av en cynisk krigföring som syftar till att demoralisera och förnedra fienden och skapa skräck bland civilbefolkningar. Kraftfulla åtgärder mot sexuella övergrepp och könsrelaterat våld är därför helt centralt. Det arbetet behöver integreras i de internationella humanitära insatser som Sverige deltar i eller på annat sätt har möjlighet att påverka.
full implementering av säkerhetsrådets resolution 1325 om kvinnor, fred och säkerhet är ett grundläggande krav. Kunskapen om det sexuella våldet i krig och konflikter måste öka. I detta har Sida en central roll. Det har myndigheten också när det gäller finansiering av verksamheter som kan ge hjälp till kvinnor som utsatts för sexuella övergrepp. Och låt mig i just det sammanhanget nämna och framhålla den verksamhet som läkaren Dennis Mukwege sedan flera år bedriver vid Panzi-sjukhuset i Demokratiska republiken Kongo med stöd av Pingstmissionen och Läkarmissionen. I sjukhuset behandlas varje år tusentals kvinnor från Bukavu och den östra delen av landet. Säkra förlossningar kan erbjudas. Undernärda eller för tidigt födda barn kan räddas till livet. Mest känd är kanske den del av verksamheten som är inriktad på att hjälpa kvinnor som utsatts för grovt våld och sexuella övergrepp. Genom traumabehandling, kirurgi, annan vård så har tusentals drabbade kvinnor fått förutsättningar för ett nytt liv. I arbetet mot sexuella övergrepp och könsrelaterat våld mot kvinnor är fredspristagaren Dennis Mukwege en förebild värd allt vårt stöd. Fru talman, att kvinnor utnyttjas och systematiskt utsätts för sexuella övergrepp sker inte enbart i kris- och konfliktsituationer. Kristdemokraterna vill därför understryka vikten av att Sveriges och Frankrikes gemensamma diplomatiska offensiv mot prostitution, människohandel och trafficking fortsätter. Det handlar om vår tids slaveri. Idag är det väl känt att det finns ett tydligt samband mellan prostitution och människohandel. Gemensamt så ska vi därför motverka de krafter som verkar för en legalisering av prostitution. Gemensamt hoppas jag att vi i den här riksdagen kan slå vakt om svensk sexköpslagstiftning och gärna exportera den till andra länder. Ingen kvinna, var i världen hon än befinner sig, ska behandlas som objekt. Människovärdet är och förblir absolut, oavsett kön, oavsett var i världen det ifrågasätts. Tack. Tack för det. Då går ordet till Sara Heikkinen Breitholtz, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. En av de senaste årens stora exportsuccéer är den feministiska utrikespolitiken. Frankrike, Kanada och nu senast Mexiko är alla länder som har antagit en feministisk utrikespolitik helt enligt svensk modell. Idag är regeringens politik hyllad världen över och flera länder har alltså tagit efter. I november hörde jag Danmarks utvecklingsminister Rasmus Prehn stolt referera till den danska feministiska utrikespolitiken. Som ett led i den stod Danmark värd för den internationella konferensen ICPD Plus 25 i Nairobi tillsammans med Kenya och UNFPA. Konferensen ledde till mer än 1200 konkreta åtaganden från såväl de stora kärngivarna som Sverige och Danmark, men också ifrån individer och företag som alla lovade göra skillnad för kvinnor och flickor. Det övergripande målet med konferensen var att göra sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter tillgänglig för alla senast 2030. Fru talman, behovet av feminism är uppenbart. Skillnaden mellan förutsättningar för män och kvinnor syns överallt.
I hemmet, på arbetsplatsen, i politiken och inte minst inom rättsväsendet. För att vi ska uppnå de globala målen och Agenda 2030 så krävs att hela världens befolkning får vara med på lika villkor. Fru talman, regeringen satte den feministiska utrikespolitiken högst upp på agendan under tiden i säkerhetsrådet. Att FN-ambassadör Olof Skog ständigt upprepade frågan "Var är kvinnorna?" det satte verkligen avtryck. Sverige bidrog till att kvinnor fick utrymme i säkerhetsrådets resolutioner om fredsarbetet i såväl den demokratiska republiken Kongo som Gambia. Kvinnor fick plats i fredssamtalen om Syrien och Jemen. 2015 inrättade regeringen ett medlingsnätverk för kvinnliga fredsförhandlare. Ja, feministisk utrikespolitik gör skillnad på riktigt. Jag hade förmånen att delta i FN:s kvinnokonferens i New York förra året. Det var precis efter att Sverige hade lämnat säkerhetsrådet. Och oavsett vilken institution som vi besökte så tackade de oss för den svenska feministiska utrikespolitiken. I dessa frågor är Sverige en stormakt. Fru talman, även inom EU driver regeringen den feministiska utrikespolitiska agendan. Sverige har drivit fram inrättandet av en högnivårådgivare för jämställdhet och kvinnor, fred och säkerhet inom EEAS och förstärkt rådgivarens kontor med en svensk expert. Vi vet att motståndet mot att arbeta för jämställdhet växer globalt. En samordnad kampanj från högerkonservativa och reaktionära krafter i världen vill tysta kvinnor och förpassa oss tillbaka till hemmet. Dessa krafter har haft stora framgångar i bland annat Polen och Ungern. Men även i denna kammare finns det partier som gärna hade sett att regeringen övergav den feministiska utrikespolitiken och arbetet med att konsekvent och strukturerat arbeta mot diskriminering och för jämställdhet. Varje dag måste vi arbeta för jämställdhet. Vi ska inte låta de reaktionära krafterna vrida tillbaka tiden och med den politiska utvecklingen. Fru talman, varje dag dör mer än 500 flickor och kvinnor i krigs- och konfliktsituationer på grund av bristande tillgång till säker mödrahälsovård och säker abort. Än idag är det flera hundra miljoner kvinnor som saknar tillgång till sexuell och reproduktiv hälsa och sjukvård. Frågan om reproduktiv hälsa och rättigheter, SRHR, är helt livsavgörande. Imorgon är det 3 år sedan president Trump återinförde den så kallade Global Gag Rule, att inga amerikanska biståndspengar får gå till organisationer som främjar abort. Beslutet har lett till att kvinnor tvingas föda oplanerade barn, utsätter sig för illegala farliga aborter med risk för sina egna liv, och det har dessutom lett till att flickor inte får tillgång till mensskydd, preventivmedel, sanitet och tvättmöjligheter. Regeringen har agerat emot Trumps gag rule och har tillsammans med Belgien, Nederländerna och Danmark i initiativet She Decides sett till att minska konsekvenserna av policyn. Fru talman, vi vet att flickor och kvinnor på flykt löper större risk att utsättas för våld, tvångsäktenskap, människohandel och prostitution. Sveriges arbete med frågorna har bland annat lett till tillgången till SRHR, barn- och mödrahälsovård, men även stödkontor längs de stora migrationsrutterna har fått genomslag. Fru talman, kvinnlig könsstympning är en av de mest fruktansvärda sedvänjor som finns. Cirka 200 miljoner kvinnor uppskattas ha blivit könsstympade hittills. Bedömningar gör gällande att cirka 15 miljoner kvinnor kommer att utsättas för detta inom 2030 om samma väg fortsätter. Vi måste stå enade emot detta förtryck och arbeta tillsammans med parter som har högt förtroende i kretsar där detta sker. I Kenya träffade jag en ung kvinna som arbetar med religiösa ledare hos masajerna mot könsstympning. Hon beskrev för mig hur hon blivit räddad av kyrkan och hon nu samtidigt gör samma sak för andra tjejer. Svenska kyrkor och trossamfund kan ha en helt avgörande påverkan här. Då är det vår uppgift att fortsätta arbetet för att se till att dessa goda och progressiva krafter kan bli en del av lösningen, en del av räddningen. En tredjedel av alla kvinnor utsätts för könsbaserat våld
under sin levnadstid. Varje dag dör kvinnor av den man som de lever tillsammans med eller har levt tillsammans med. Svenskt bistånd till olika civilsamhällesorganisationer är avgörande för många våldsutsatta då en stor del av pengarna går till att säkra skyddade boenden, stödlinjer och stödcenter. Fru talman, igår hölls ett riksdagsseminarium för att hedra Fadime. Hon mördades av sin pappa för 18 år sedan. Fortfarande drabbas kvinnor, flickor och pojkar av hedersvåld och hedersmord. Vi vet att det enda som kan bryta och förändra detta är att förändra de patriarkala normer, strukturer och hierarkierna i samhället. Det finns inget annat sätt än att förändra samhället helt i grunden, och det är precis det som den feministiska utrikespolitiken är till för. Genom att anlägga ett genusperspektiv på allt vi gör, på varenda policy, varenda uttalande och varenda projekt. Fru talman, jag står här som kvinnlig riksdagspolitiker, och det är ur ett globalt perspektiv statistiskt sett fortfarande ovanligt. Regeringen har bidragit till att andelen i Somalias parlament har ökat med 70% vid det senaste valet 2016 till nuvarande 24. Fru talman, Sverige har inrättat en ambassadör för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer, en ambassadör för jämställdhet och ytterligare en ambassadör mot människohandel. Detta gör regeringen för att alla människor ska kunna åtnjuta de mänskliga rättigheterna fullt ut och på ett aktivt sätt kunna delta och bidra i samhället. Genom att fortsätta driva den feministiska utrikespolitiken skapar vi förutsättningar för att alla barns drömmar ska gå att uppnå. Sverige är i en tid av stora svårigheter och utmaningar helt avgörande i the push against the pushback. Med det vill jag yrka bifall till betänkandet. Tack. Tack så mycket. Och på anförande har Jasmine Poisio, Vänsterpartiet, Lars Adaktusson, Kristdemokraterna och Margareta Cederfelt, Moderaterna, begärt replik. Och vi börjar med Jasmine Poisio, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Som jag sa i mitt anförande så skriver regeringen att en stark svensk röst i världen förutsätter en sammanhållen och aktiv nationell politik i enlighet med politiken för global utveckling. Och dessutom så lyftes i skrivelsen nedrustning och icke-spridning samt exportkontroll som en del av den feministiska utrikespolitiken. Samtidigt så fortsätter man i motsättning till Agenda 2030 att exportera vapen till diktaturer och krigförande länder. I den debattartikel som Sara Heikkinen-Breitholtz och utrikesminister Ann Linde idag har i Aftonbladet så nämns vikten av att uppmärksamma kvinnors situation i krig och konflikt och att våldtäkter används som vapen i konflikt. Detta skrevs trots att regeringen besöker land efter land som begår kraftiga brott mot de mänskliga rättigheterna och i rena diktaturer i syfte att få dem att köpa svenska vapen. Så regeringen agerar alltså rakt emot de principer som utvecklingspolitiken bygger på. Det handlar om Filippinerna där tusentals människor dödats sedan president Duterte tillträdde i juni 2016. Det handlar om Colombia där bläcket knappt hade hunnit torka på fredsavtalet innan Mikael Damberg åkte dit för att kränga JAS-plan. Och det handlar om den saudiledda koalitionen som bombar Jemen sönder och samman. Fru talman, mina frågor till Sara Heikkinen-Breitholtz är därför: varför använder sig inte Socialdemokraterna av den nya lagen om exportkontroll av krigsmaterial som ju skulle se till att mänskliga rättigheter och demokrati skulle efterlevas? Nu är ju dessutom guldläge när det gäller länderna som deltar i den saudiledda koalition som krigar i Jemen med tanke på januariöverenskommelsen. Och varför fortsätter Socialdemokraterna i regeringen att marknadsföra vapen till länder som begår kraftiga brott mot de mänskliga rättigheterna trots att det går emot den feministiska utrikespolitiken? Tack så mycket. Sara Heikkinen-Breitholtz, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Jasmine Poisio för frågorna. Ja, vi kan förstås debattera vapenexporten, men är det här verkligen rätt forum? Om vi konstaterar att Sverige av olika historiska försvars- och säkerhetspolitiska anledningar har en vapenexport med världens striktaste demokratikriterium, så är frågan,
Gör inte det att vi också kan bedriva en feministisk utrikespolitik? Om vi vill att färre kvinnor ska drabbas av krig och konflikt, och där tror jag och Jasmine Posio är helt enade, då är det en viktig prioritering att vi ska fortsätta satsa på dialog, diplomati, FN, OSSE. Och vi ska prioritera agendan med resolution 1325, alltså kvinnor, fred och säkerhet i FN. Allt detta gör den feministiska regeringen. Så jag förstår att Jasmine Posio och Vänsterpartiet är emot krig. Det är även Socialdemokraterna, jag och utrikesminister Ann Linde. Jag önskar också att världen inte behövde vapen. Men i en värld som trots allt fortfarande behöver vapen är det kanske bättre att vi exporterar vapen och försvarar kvinnorna med dem. Tack så mycket. Jasmine Posio, varsågod. Tack, fru talman. Ja, tyvärr så lyckas ju inte Sara Heikkinen Breitholtz riktigt att svara på mina frågor, vilket inte är så konstigt med tanke på att det faktiskt inte går att säga sig vara för en feministisk utrikespolitik och samtidigt exportera krigsmaterial till krigsförande länder eller länder där det begås övergrepp på mänskliga rättigheter. Ja, självklart så fattar jag att Socialdemokraterna är emot krig. Det hoppas jag att alla partier här i den här kammaren är. Men vad jag lyfter är vapenexporten som trots allt ändå pågår. Det är ju en helt annan sak. Sen må vårt regelverk var det mest hårdaste i hela världen så exporterar vi trots allt vapen. Okej. Sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter lyfts med rätta flera gånger i skrivelsen. Men det räcker ju inte att prata om SRHR utan man måste ju även leverera medel för att på riktigt kunna göra skillnad. Speciellt i dessa tider när Trump genom sin så kallade gag rule ser till att flera organisationer som arbetar med SRHR har fått minskade anslag. I den debattartikel som Sara Heikkinen Breitholtz och utrikesminister Ann Linde kom ut med idag så skriver de att en feministisk utrikespolitik behöver, citat, se till att biståndspengarna når kvinnorna och öka stödet för barnmorskor och preventivmedel, slut citat. Ändå har stödet till SRHR legat på 6-7% under flera års tid. Istället har Socialdemokraterna alltså valt att ha kvar städbidraget till de rika och dessutom sänka skatterna för dem. Hade det inte, Sara Heikkinen Breitholtz, varit bättre för kvinnor och flickor i världen om ni istället för att täcka upp det ni ger till de rika genom avräkningar på biståndsbudgeten hade lagt de pengarna på ytterligare bistånd till SRHR? Tack så mycket, Sara Heikkinen Breitholtz. Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, vapenexporten tror jag vi får lägga där här. Jasmine Posio och Vänsterpartiet kommer nog aldrig ha samma syn som Socialdemokraterna i den frågan. Vad gäller den feministiska utrikespolitiken och SRHR så gör regeringen otaliga satsningar. Att höja biståndsbudgeten och därmed SRHR-satsningarna är kanske någonting att överväga. Men den svenska regeringen satsar på SRHR konsekvent i allt vi gör. I alla delar av biståndet så satsar vi på SRHR. Vi är den största kärnstödsgivaren till UNHCR, 870 miljoner. De jobbar hela tiden med såväl SRHR som med jämställdhet. Jasmine Posio vet att vi la ytterligare 200 miljoner 2018 för att stärka jämställdheten och kvinnors stöd med tanke på UN Women och allt det vi gör där. Så att kritisera regeringen och det arbete vi gör med att säga att det inte är tillräckligt. Ja, när är det tillräckligt? Jag delar Jasmines mening och Jasmine Posios mening att vi alltid kan göra mer. Det vill vi hela tiden. Men jag vill försäkra Vänsterpartiet om att det är regeringens högsta prioritet och att ge kvinnor rätt till SRHR är livsavgörande. Så det är någonting som vi ställer frågan i varenda policy, i varenda arbete som regeringen gör. Så
du kan vara lugn. Vi kommer att fortsätta tillsammans arbeta för mer SRHR i hela världen. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte startas av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, när jag sitter ner och lyssnar till Sara Heikkinen-Breitholt så kan jag konstatera att det åtminstone finns en grundläggande samsyn mellan våra partier. Jämställdhet inom ramen för utrikes- och säkerhetspolitiken är av central betydelse, verkligen. Samtidigt är det viktigt, och det är det jag vill understryka, att fokus måste vara att åstadkomma reella och faktiska resultat för kvinnor runt om i världen. Just detta är viktigt att understryka, för tyvärr så har vi sett och vi ser hur Socialdemokraterna och regeringen ägnar sig emellanåt åt ren symbolpolitik och aktivistiska kampanjer. Vilket är djupt olyckligt eftersom det riskerar att ta fokus från de stora och de viktiga jämställdhetsfrågorna. Som till exempel att reformera FN. Utan någon som helst protest från Sverige så valdes Saudiarabien in i FN:s kvinnokommission 2017. Detta skedde trots att Saudiarabien är ett av världens absolut värsta länder när det gäller statssanktionerat och systematiskt förtryck av kvinnor. Jag har själv sett det. Jag har på plats i Riyadh suttit ner med företrädare för kvinnonätverk som riskerar sina egna liv för att få en ändring till stånd. Så istället för att godkänna länder som Saudiarabien för uppdrag i FN:s kvinnokommission krävs ett annat förhållningssätt. För den regering som kallar sig feministisk borde det vara självklart att spela en aktiv roll i reformeringen av FN. Och jag vill fråga, kommer regeringen och Socialdemokraterna att ta på sig den rollen? Tack så mycket, Sara Heikkinen-Breitholt, Socialdemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket för frågan, Lars Adaktusson. Och det enkla svaret på frågan är ja. Socialdemokraterna och regeringen kommer att arbeta och arbetar väldigt aktivt med att reformera FN på alla nivåer. Sverige bidrar med så stora summor pengar varje år och där feminism och kvinnors rättigheter är en absolut huvudfråga. Så regeringen är ju aktiva såväl i generalförsamlingen som i alla informella diskussioner. Vi har olika konferenser där vi diskuterar allt ifrån jämställdhet. Men på frågan om FN och reformeringen av den så är det en mycket större fråga som där allt möjligt inbryms. Så ja, svaret på din fråga är ja, vi arbetar aktivt. Ständigt och jämt med att reformera FN eftersom generalsekreterare Guterres förra året lanserade en stor reform av FN-systemet. Tack. Tack så mycket. Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, varsågod. Tack för det, fru talman. Det är alldeles utmärkt att få det svaret. Men för att kunna ta på sig den ledarrollen så krävs det ju ett nytt förhållningssätt gentemot Saudiarabien. Och det gäller också mot andra diktaturer, som till exempel Iran. Istället för att stötta iranska kvinnor så som har kastat slöjan och mött den islamiska republikens brutalitet och våld så har Socialdemokraterna valt i det avseendet att föra en närmast vördsam eller eftergiven linje gentemot Iran. Vi såg det i samband med den iranske utrikesministern Javad Zarifs besök i Sverige i augusti. När såväl tidigare som den sittande socialdemokratiska chefen i UD närmast bokstavligt omfamnade den iranske regimföreträdaren. Att gästen vägrade ta Margot Wallström i hand var uppenbarligen ingenting som störde. Det här med att ta seden dit man kommer tycks gälla kvinnliga ministrar som iklär sig slöja när de besöker Iran, men inte manliga
ministrar som besöker vårt land. Jag tycker att det är synd och det är uppenbart att Sveriges förhållningssätt visar vi Iran riskerar att stärka den kvinnofientliga och kvinnoförtryckande regim som finns där. Det duger inte att den feministiska regeringen fortsätter att hålla isär frågan om att träffa internationella avtal från efterlevnaden av mänskliga rättigheter och inte minst kvinnors rättigheter. Det rimmar illa med den demokratioffensiv som vi nu har sett regeringen lanserar, och det riskerar i förlängningen att gå ut över kvinnors rättigheter. Sverige borde tack så mycket, tydligare och då var det slutreplik för Sara Heineken Breihold, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och ja, jag kan konstatera att Lars Adaktusson och Kristdemokraterna efterfrågar symbolpolitik genom att efterfråga att utrikesministern för Sverige ska ställa till med stora scener i mottagandet eller när vi åker till utlandet istället för att bedriva en aktiv diplomati. Jag tror att Lars Adaktusson och Kristdemokraterna och alla i den här kammaren, fru talman, är väl medveten om att Sverige och den svenska regeringen inte underkastar sig vare sig den iranska eller den saudiarabiska regimen. Ingen utav vare sig Margot Wallström eller Ann Linde i egenskap av utrikesminister, kan jag försäkra dig er om, är ute efter detta. Vi står absolut upp för de iranska kvinnorna som har kastat slöjan. Jag säger, jag står alltid bakom er. Vad gäller att vi inte skulle stå upp för att internationella handelsavtal ska gå hand i hand med mänskliga rättigheter, så är det direkt provocerande, skulle jag vilja säga, eftersom att det är det någonting som Sverige står upp för genom bland annat lanseringen av A Drive for Democracy som Lars Adaktusson tar upp, så är det mänskliga rättigheter. Den feministiska utrikespolitiken i sin helhet handlar om att främja och stärka kvinnors rättigheter. Det är absolut en stor del av den svenska handelspolitiken, eftersom att den feministiska utrikespolitiken genomsyrar allt vi gör. På UD och på varenda utlandsmyndighet som Sverige har, så kan jag försäkra er alla om att handelspolitiken är en viktig och aktiv del av det. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa går till Margareta Cederfelt, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har suttit här och lyssnat på Sara Heikkinen Breitholtz. Och jag måste säga att jag har inte blivit klokare på ett enda sätt utav den här debatten och regeringens hållning. Jag hade förväntat mig något form utav svar. Vad jag säger här är att jag framförde fyra stycken olika organisationer som har framfört kritik, eller ska vi säga förbättringsförslag. Jag har inte fått en enda kommentar kring detta. Det som nämndes här bland annat, det var behovet utav att sätta mål, att vara tydlig med vad som ska uppnås. Jag har inte fått några kommentarer kring detta. Vad som också talades om, det var att bygga partnerskap, samarbete. Jag har lyssnat, jag har inte hört någonting om samarbete, utan det har varit vad Sverige vill, vad Sverige gör, Sverige som ensam aktör mer eller mindre. Men vad bygger Sverige för nätverk? Vad som också framkommer utav de här fyra rapporterna, det är att tala är bra, men det gäller ju att agera. Vad gör Sverige? Vad gör Sverige mer handfast? På vilket sätt agera? Och jag nämner detta därför att genom att agera så går det också att få trovärdighet och förstärka en trovärdighet. Och det är detta som mina frågor handlar om. Utöver att tala, utöver att lyfta fram det här vill Sverige eller det här gör Sverige. Vad innebär detta konkret? Vad är det som Sverige verkligen, och säger Sverige, då menar jag Sveriges regering, vill göra med sin feministiska utrikespolitik? Och då är det inte bara det här fluff, utan
Jag vill ha mer konkreta exempel. Jag avslutade med att nämna några exempel. Och då vill jag inte säga att det är Kanada som följer efter Sverige, utan Kanada har byggt sin egen utrikespolitik. Tack så mycket. Och då går ordet till Sara Heikkinen-Breiholtz, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag kan bara beklaga om Moderaterna och Margareta Cederfelt inte uppfattade att Sverige har några samarbeten eller bygger nätverk. Eftersom min bild, och det är ju min bild, är den att jag höll ett anförande där jag precis beskrev det Sverige gör tillsammans med andra givetvis. I FN, under tiden i säkerhetsrådet. Tillsammans med dem. Men om ni vill ha konkreta exempel på exakt vad Sverige har gjort, så har vi ju stärkt kvinnliga ledare och entreprenörer i Saudiarabien. Det tog till och med Sverigedemokraterna upp som någonting som var positivt. Vi gjorde en 35-procentig ökning av stödet till kvinnoorganisationer mellan 2015 och 2016. Genom att stärka kvinnoorganisationer så hjälper vi ju dem som faktiskt genomför de olika delarna varje dag. Vi har bidragit genom att aktivt konsultera och hjälpa Moldavien i deras utformning av parlamentarisk lag. Så nu är det 40% av alla som ställer upp i val till nationella, lokala eller regionala val som måste vara kvinnor. Vi har ju stärkt jobbet inom EU med kvinnor, fred och säkerhet. Genom att Sverige har inrättat drivit fram en ny rådgivarfunktion inom EU, så har vi ju genom att då, som jag nämnde i mitt anförande, också bidragit med en svensk expert till denna. Ja, det är en väldigt lång lista på konkreta saker som Sverige gör. Givetvis tillsammans med andra. Jag vill dock understryka att Kanada har följt efter Sverige. Vi var 2014 det första land i världen som lanserade en feministisk utrikespolitik. Tack så mycket, och då går ordet till Margareta Cederfelt. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag nämnde ICRW, Concord, OECD, Siw Holmgren i Sveriges Television. Vad som har framförts av alla dessa där? Bygg partnerskap, bygg samarbete. Inte endast vi har gjort, andra har följt efter oss. Det är detta det handlar om. Det är precis den här terminologin som min replik handlade om. OECD i sin utvärdering från 2019 talade om bygg partnerskap med den privata sektorn. Involvera Swedfund. Jag har inte hört någonting om detta. Vad det handlar om, det är ju att nå långvariga, hållbara resultat. Att bryta en negativ utveckling. Att garantera, säkerställa att flickor och kvinnor får en möjlighet att leva det liv som kvinnor och flickor vill världen över. Att skaffa sig utbildning, att skaffa sig ett jobb, att kunna försörja sig. Detta är vad som är viktiga frågor. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Sara Heikkinen-Breiholtz, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Sverige bygger nätverk. Hela tiden. Det är prioriterat, och genom arbetet i såväl EU som i FN och genom att öka stöden till kvinnliga organisationer, civilsamhället, och att hela tiden stå bakom och utveckla den feministiska utrikespolitiken, så är det precis det regeringen gör som Margareta Cederfelt efterfrågar. Jag kan bara konstatera att jag är enig med Moderaterna i den frågan. Att vi hela tiden behöver göra mer. Att Sverige och den svenska regeringen kanske har en hög svansföring, om det är det som Margareta Cederfelt tycker, så kan jag inte annat göra än att konstatera att vi har det, och det ska vi ha. Jag är oerhört stolt över allt det arbete som Sverige gör i världen. Här tillsammans kan vi säkert utveckla det. Och det glädjer mig, måste jag säga, att Moderaterna alldeles uppenbarligen då vill öka stödet för den feministiska utrikespolitiska agendan. Då förväntar jag mig att Moderaterna enstämmigt kommer att vilja tillföra mer resurser i den feministiska utrikespolitiken. Mer pengar så att fler kvinnor och flickor kan få rätt till utbildning, kan starta företag och på så vis faktiskt kunna uppnå
alla de mål och drömmar som kvinnor har rätt till, precis som män. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande görs av Joar Forsell, Liberalerna. Tack för talman, och tack till er andra som har deltagit i debatten för en god debatt. Ända sedan 1792 när Mary Wollstonecraft skrev boken Till försvar för kvinnans rättigheter så har vi liberaler varit feminister. Hon var liberal då, den första feministen. Vi har i hundratals år tagit strid mot konservativa, mot reaktionära och nu mot populister. Den våg av populism som sprider sig inte bara i Sverige utan över hela världen, som trycker tillbaka kvinnors rättigheter och som är både antifeministisk och antiliberal, som står emot individen, står för både oklara kollektiv och emot individers rättigheter. Jag kan inte annat än vara glad för att regeringen vill föra en feministisk utrikespolitik. Alla som, precis som liberaler i hundratals år, som Mary Wollstonecraft uttryckte det, har varit gått till försvar för kvinnors rättigheter, är mina vänner. Jag önskar att vi kunde sluta upp tillsammans i den här kammaren och i det här landet och i vår del av världen och faktiskt i hela världen i försvar av kvinnors rättigheter. Och det är klart att Sverige, som är ett land som ofta ligger före, som ofta har kommit lite längre i de här frågorna, måste vara inflytelserika. Vi måste ta vår plats i världen och se till att driva på så att vi inte får jämställdhet och ett feministiskt Sverige, utan inte bara får det utan också får en feministisk värld. Men fru talman, den feministiska utrikespolitiken som den här regeringen för har inte nått hela vägen fram. Det är en bra ansats. Det är bra att man fortsätter egentligen på den stolta historia som Sverige har att oavsett regering föra en i mångt och mycket feministisk utrikespolitik. Men man räcker inte hela vägen fram. Feminism går hand i hand med demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstat. De sakerna är oskiljbara. Man kan inte vara feminist och inte samtidigt ta strid för demokrati. Och man kan inte ta strid för demokrati utan att ta strid för kvinnors rättigheter. Det är positivt att den här regeringen med sin utrikespolitik har tagit strid för att kvinnor ska bli representerade bättre i olika sammanhang. Det är positivt att man har gång på gång lyft kvinnlig representation och sett till så att kvinnor har fått vara med vid förhandlingsbord och varit med där beslut fattas, fått föra fram sina åsikter, sina perspektiv. Men det är klart att innan kvinnor faktiskt kan rösta om vem de tycker ska representera dem i parlament, i demokratisk ordning, så räcker inte det där särskilt långt. Det är bra, men det är alldeles för kort. Och den här regeringen har inte gjort tillräckligt för att ta strid mot de länder i världen som inte är demokratiska. Alltså de länder där kvinnor genom demokrati inte får göra sin röst hörd på riktigt. Man kan ha hur många råd som helst och de råden kan var för sig vara bra. Man kan ha hur många sammanslutningar som helst där man inkluderar till exempel kvinnor, och den representationen kan vara bra. Men innan man har representativ demokrati där varje individ oavsett kön får chans att rösta och bestämma vem som ska representera just hen. Ja, innan det så kan man faktiskt inte kalla det för en feministisk utrikespolitik som har fått tillräckligt genomslag. Fru talman, jag har ingenting emot en feministisk utrikespolitik. I mångt och mycket så förde den alliansregering som Liberalerna satt i en liknande feministisk utrikespolitik som den regeringen för nu. Och jag tycker det kan vara bra att kalla den här politiken för feministisk, och det kan vara ett bra sätt att marknadsföra den ute i världen. Men låt oss inte
förhärliga oss själva. Låt oss inte svälla i vårt självförhärligande och låt oss inte vältra i att tycka att vi själva är så mycket bättre än alla andra. Jo, visst har vi kommit långt, men vi har faktiskt inte kommit hela vägen. Jag hade önskat att vi gick längre i den feministiska utrikespolitiken, att vi skapade uppföljningsbara mål, inte bara hade fina ord utan hade konkreta mål för hur kvinnors rättigheter kunde stärkas i hela världen. Det misslyckas den här regeringen med. Jag hade önskat att vi lät den feministiska utrikespolitiken, feminismen i sig, genomsyra hela den utrikespolitik som regeringen för. Så är det inte idag. Istället så är det här en regering som har rullat ut den röda mattan här i Stockholm för att ta emot regimen i Iran, som kanske är en av de värsta regimerna i världen när det kommer till hur man behandlar kvinnor. Istället så har den här regeringen fortsatt att pumpa ut biståndspengar till kvinnoförtryckare i till exempel Palestina, men också andra delar av världen. Det är inte en feministisk utrikespolitik. Istället så borde en större del av Sveriges bistånd till exempel gå till demokrati, till att stödja organisationer och individer som på olika sätt driver frågan om demokrati runt om i världen. Ja, varför det? Jo, därför att det är bara när kvinnor får makt på riktigt genom sin röst, får makt på riktigt över de beslut som fattas i parlamentariska församlingar, som man kan nå stora feministiska landvinningar. En större del av Sveriges bistånd och Sveriges ansträngningar måste såklart också användas för att säkra kvinnors skolgång runt om i världen. Utbildning är en mänsklig, inte en manlig, rättighet. Och utbildning är också ofta det som banar väg för eller skapar en möjlighet för kvinnor att bryta sig ur den onda spiral där generation efter generation runt om i världen fastnar i barnäktenskap, tvingas in i barnäktenskap, fastnar i sin situation på grund av oönskade graviditeter, på grund av att man har otillräcklig kunskap om sexuell reproduktiv hälsa, på grund av att man inte har rätt till abort, på grund av att man inte känner till sina rättigheter. Det försvar för kvinnors rättigheter som Sverige borde vara en del av, som Sverige borde leda runt om i hela världen, det kräver både att vi satsar på kvinnors skolgång och att vi satsar mer på att stärka demokratin. Och mot den bakgrunden, att kvinnor behöver en ökad rätt att bestämma över sina egna kroppar, så är det såklart så att vi också behöver prioritera upp sexuella och reproduktiv hälsa och rättigheter, SRHR. Det arbetet måste stärkas. Därför det är bara när kvinnor har rätt till sina egna kroppar som man faktiskt kan säga att de är fria i det avseendet. Och det är klart att det är frihet som det här handlar om. Vi måste också prioritera upp hur vi jobbar med hbtq-rättigheter. Det är klart att i de länderna där hbtq-rättigheter kränks, då är det ofta kvinnor som drabbas hårdast. Och där måste Sverige vara den kanske främsta aktören, därför att vi har kommit långt. Då har vi också ett stort ansvar i världen. Fru talman, en av de sakerna som världen har gjort för feminism under de närmsta 10 åren, som kanske har fått störst praktisk påverkan, är när världens länder gick samman för att bomba sönder den islamiska staten, IS-Daesh. För feminism är inte pacifism. För utöver de saker jag har sagt som handlar om att stärka rättigheter, stärka utbildning, skifta biståndet så vi kan lyfta kvinnor, sluta smöra för diktaturer runt om i världen, så måste man också faktiskt vara beredd att försvara kvinnors rättigheter med vapen i hand. Kvinnor utsätts idag systematiskt för våldtäkter, sexuellt våld, som ett vapen i väpnade i konflikter runt om i världen. Och vi som ett demokratiskt land har en plikt att vara delaktiga i världen och motverka de onda krafter som använder sig av till exempel våldtäkter och sexuellt våld som vapen.
Det var bra att världen gick samman för att bomba IS. Det är också så att Sverige måste stärka sin närvaro ute i världen och samtidigt se till att förbättra den utbildning som våra soldater får i säkerhetsrestriktionerna 1325 och 1820 för att ytterligare se till att vi kan bidra till en feministisk utrikespolitik också när det kommer till försvarets verksamhet. För talman, 70% av världens fattigaste är kvinnor. Det krävs att vi ser till att sprida handel, kapitalism, marknadsekonomi så att kvinnor får medel att lyfta sig själva ur fattigdom. 65 miljoner flickor får inte gå i skolan. Det krävs att vi ser till att biståndet går till att kvinnor får gå i skolan och att vi, där det behövs, också tillsammans med andra försvarar de skolor som dit kvinnor annars förvägas att gå. 39 000 flickor tvingas in i barnäktenskap varje dag. Det är helt oacceptabelt. Det krävs att vår feministiska utrikespolitik axlar upp och slutar att bara stoltsera med sitt goda namn och slutar att bara vältra sig i självgodhet, utan gör något för kvinnor och kvinnors rättighet i världen på riktigt. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa talare är Janine Alm Eriksson, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet. Tiden som vi nu lever i lär oss att inte ta någonting för givet. Och strider som vi en gång trodde att vi vunnit behöver uppenbarligen utkämpas igen. Rättigheter som generationer före oss kämpat för ifrågasätts och dras undan runt om i världen. I dagens Europa står till exempel aborträtten på spel. Konservativa krafter vinner mark genom att ifrågasätta kvinnors rätt till sin kropp. I USA driver den sittande regeringen en politik som på flera plan aktivt motarbetar kvinnors rättigheter. På andra håll stiftas lagar som befäster ojämlikhet. Kvinnoförtrycket tar sig olika uttryck, ibland genom lag och ibland på andra sätt. Vi ser att flickor och kvinnor utsätts för hedersrelaterat våld och förtryck runt om i världen, och de får helt enkelt aldrig den frihet som de har rätt till. Barn gifts bort och fråntas en stor del av sitt eget liv. När liv trasas sönder i hedens namn får vi aldrig vända bort blicken och se åt ett annat håll, oavsett var i världen det sker och av vilken anledning. Varje människas frihet är vår att försvara. Fru talman! Jämställdheten behöver ju vinnas gång på gång i land efter land. Men samtidigt som vi nu ser hur konservativa krafter går framåt i flera länder och kvinnors rättigheter ifrågasätts, så finns det också en annan kraft. De senaste åren har det på flera sätt skett feministiska framsteg och som lagt grunden för att våra barn och barnbarn runt om i hela världen har getts förutsättningar att växa upp i en värld där kvinnor ges bättre möjligheter än tidigare. Under de senaste decennierna har det globalt skett många avgörande framsteg. Tillgången till utbildning och inflytande har stärkts för många miljoner flickor och kvinnor världen över. I fler och fler parlament tar kvinnor platser som för inte allt för länge sedan endast var reserverade åt män. I länder där abort tidigare har varit totalförbjudet lättas lagarna och kvinnans plats och rättigheter på arbetsmarknaden stärks runt om i världen. Och ingenting av det här har skett av sig själv. Det är genom modiga människor som vågat gå före och som har vågat drömma om ett jämställt samhälle. Som kunnat se möjligheter och vågat stå upp mot konservativa system. Det är genom kvinnor som skapat nya samhällen och som visat på att förändring inte bara är möjlig utan också helt nödvändig. Fru talman. Regeringen slog 2014 fast att vi ska driva en feministisk utrikespolitik som sätter flickor och kvinnor i första rummet. Genom att deklarera det satte vi åt ett exempel för resten av världen. Och orden har sedan dess fyllts med handling, steg för steg.
Kampen för jämställdhet har förändrat livsförutsättningarna för många kvinnor världen över. Det arbetet tar nu den feministiska utrikespolitiken vidare. Den vilar på 6 grundläggande principer som ju borde vara en självklarhet för alla kvinnor och flickor, oberoende av vilket land man är född i. Som till exempel fullt åtnjutande av de mänskliga rättigheterna. Kvinnors rättigheter är mänskliga rättigheter. Och det behöver lysa igenom i allt arbete, oavsett område. Kvinnor ska kunna leva i frihet från fysiskt, psykiskt och sexuellt våld. Och vi behöver arbeta aktivt och med många metoder för att förebygga våldet. Men också för att lagstiftningen ska skärpas och att förövarna alltid ska ställas till svars. Kvinnor ska ha en medverkan i att förebygga och lösa konflikter och i att bygga upp en hållbar fred efter att konflikterna är slut. Vi vet att fred byggs tillsammans och att kvinnors medverkan är avgörande för att freden ska hålla över tid. Klimatkrisen leder också till att konflikter blir allt vanligare. Kvinnor och barn drabbas mest och därför måste kvinnor också tydligare vara en del av lösningen. Vi måste också säkra politiskt deltagande och inflytande inom alla samhällsområden. Kvinnors plats behöver vara i maktens korridorer. Och fler arenor öppnas nu upp runt om i världen för kvinnor. Men arbetet behöver ske på fler ställen och i fler sektorer. Kvinnor måste också åtnjuta ekonomiska rättigheter och egen makt. Det gäller såväl i det lilla som i det stora. Idag äger män globalt 50% mer än kvinnor. Och tillsammans äger världens 22 rikaste män mer än alla kvinnor i Afrika. Det visar Oxfams senaste rapport som så tydligt pekar ut den ekonomiska ojämlikheten och ojämställdheten i världen. Men vi måste också se till att kvinnor säkras sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Rätten till den egna kroppen är ju grundläggande och vårt stöd till rörelser runt om i världen som står upp för den är helt centralt. Genom den så kallade gag rule så drog USA och Donald Trump undan finansieringen för de organisationer som arbetar med bland annat aborträtten. Mot det var Sverige med och svarade med She Decides. Ett initiativ som sedan dess har arbetat för att samla in pengar till just de här organisationerna för att väga upp USAs tillbakadragna medel och agerande. De här 6 principerna borde vara en självklarhet. Ett normalläge för alla anständiga samhällen. Men vi vet ju att det inte är så. Men Sverige trycker på i alla sammanhang. Fru talman, när Sverige vågar gå före så skapar vi utrymme för andra att komma efter. Och efter att Sverige lanserat vår utrikespolitiska linje som feministisk så har bland annat Kanada, Luxemburg och Frankrike fört in ett uttalat feministiskt perspektiv i sin politik och diplomati. Mycket arbete har gjorts, men otroligt mycket återstår och det ligger framför oss. Det finns flera delar som är centrala för Sveriges arbete med den feministiska utrikespolitiken framöver. Där är bland annat arbetet för kvinnor, fred och säkerhet som Sverige, inte minst i säkerhetsrådet, gjort de senaste åren. Det behöver följas upp och utvecklas. Våra ansträngningar riktar bland annat in sig på att stärka kvinnors deltagande i fredsprocesser genom just fler internationella organ och utveckla länken mellan olika typer av fredsarbete runt om i världen. Det är att på allvar sätta kvinnorna i centrum. Parallellt med den feministiska utrikespolitiken så genomför nu regeringen också en demokratioffensiv. En demokratioffensiv som inte är möjlig utan också ett starkt jämställdhetsarbete. Demokrati, fred och feminism går hand i hand. Och när mänskliga rättigheter ökar, demokratin stärks och rättsstatens principer säkras så bidrar det också till en större frihet och stärkt ställning för flickor och kvinnor. Och sist, men absolut inte minst, så skulle detta idoga arbete med en feministisk utrikespolitik aldrig kunna få kraft om det inte vore för civilsamhället. Att de finns för att driva på frågorna
sätta ljus på ojämlikheten och höras i debatten är avgörande för framgången för ökad jämställdhet världen över. Därför är det också så otroligt viktigt att vi står bakom och stärker de organisationer som varje dag arbetar för kvinnors och flickors rättigheter. Fru talman, världen är det som vi tillsammans gör den till. Och den politik som vi driver här och nu spelar roll för utvecklingen runt om i världen. Det är som sagt ett stort arbete som ligger framför oss. Därför är jag glad att riksdagen ger uttryck för att vi alla står bakom kvinnors rättigheter i världen. Och jag är extra stolt över Miljöpartiet och att vi är en del av den regering som vågat gå före och vara tydlig. Och nu fortsätter kampen för alla kvinnors och flickors rätt till makten över sina egna kroppar och sina egna liv. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, och Margareta Cederfelt, Moderaterna, begärt replik. Och vi börjar med Lars Adaktusson. Varsågod. Tack, fru talman. Under Sveriges tid i FNs säkerhetsråd, som nämndes här, så gjorde Islamiska statens terrorister sig skyldiga till oerhörda brott i Irak och Syrien. Förslavning av kvinnor, systematiska våldtäkter och brutala avrättningar. Trots det sexuella våldet, trots att yazidiska kvinnor användes som sexslavar av IS-terrorister, så har den rödgröna regering som har suttit de senaste åren konsekvent vägrat att erkänna IS försök att utplåna hela kulturer som ett folkmord. Inte vid något tillfälle under den förra mandatperioden så nämndes ens förföljelsen av kristna i den rödgröna regeringens utrikesdeklarationer. Det var just de år när IS genomförde folkrättens värsta och mest avskyvärda brott mot kristna och yazider. Under tiden i säkerhetsrådet så valde Sverige samtidigt att inte aktivt verka för en särskild ad hoc-tribunal för IS-brott, trots att detta hade kunnat vara en framkomlig väg, och fortfarande är det, för att ställa de skyldiga för folkmordsbrotten, folkrättsbrotten, inför rätta. Så hur kommer det sig, Anina Alm Ericson, att den regering som Miljöpartiet ingår i inte gjorde något? Vad är den feministiska utrikespolitiken värd när de mest utsatta kvinnorna i Irak och Syrien, folkmordets offer, inte fick ert stöd? Tack så mycket. Janine Alm Ericson, Miljöpartiet, varsågod. Tack, fru talman. Jag har lite svårt att orientera mig i det som Lars Adaktusson tar upp här. Dels så jobbade jag tyvärr inte med utrikesfrågorna under förra mandatperioden. Men att Sveriges regering inte skulle vara för att IS skulle ställas inför rätta är ju en helt absurd anklagelse och påstående. Vi sitter ju nu fortfarande, eftersom det här inte är löst, på olika sätt att kunna ställa IS och de som har gjort de här förfärliga brotten inför rätta på ett sätt som gör att det också blir en upprättelse för de offer som sker. Men däremot så tänker jag passa på att fråga Lars Adaktusson, eftersom jag inte hade tillfälle att ta någon egen replik. Jag vill understryka att det var väldigt bra att få höra att Lars Adaktusson och Kristdemokraterna verkligen står bakom rätten till abort för alla kvinnor i världen. Men då skulle jag vilja passa på att fråga Lars Adaktusson hur det kommer sig att han i EU-parlamentet ideligen röstade för en annan politik. Tack. Tack så mycket. Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, varsågod. Fru talman, låt oss börja med det då, det sista. Inte vid något tillfälle, noll gånger, röstade jag mot abort eller mot rätten till abort i Europaparlamentet. Punkt. Slut. Jag beklagar att det inte finns någon som helst tillstymmelse av självkritik eller självrannsakan i det vi just hörde när det gäller
är det som hände de senaste åren, sveket, det historiska sveket mot folkmordets offer som det här handlar om. Där kvinnorna var de som drabbades allra värst. Det är klart att den svenska regeringen också vill, den rödgröna regeringen också vill att de skyldiga till dessa oerhörda brott ska ställas inför rätta. Jag har aldrig påstått något annat. Men det regeringen undlät var att driva frågan om en internationell ad hoc-domstol när man hade möjlighet att göra det, när man satt i FNs säkerhetsråd. Det har man kommit fram till senare, att detta är ett förslag som man kan ställa sig bakom. Men man försummade chansen att driva den frågan när man satt i FNs säkerhetsråd. Jag har full respekt för att det inte går att vara insatt i alla frågor. Men med tanke på hur allvarligt det här sveket är, så skulle det ju ändå ha varit klädsamt, Janine Alm Ericson, att höra en viss självkritik, en viss självrannsakan när det gäller detta historiska svek. Tack så mycket. Då var det slutreplik för Janine Alm Ericson, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, finns det anledning till självkritik och självrannsakan, så är det absolut någonting som man ska se till. Men eftersom jag inte, som jag sa, är insatt i den situationen och precis det som Lars Adaktusson hänvisar till, så kan jag inte heller varken vara självkritisk eller ha självrannsakan. Jag hoppas att vi får tillfälle att återkomma till den här frågan när jag har fått ta reda på lite mer. Men jag är i alla fall glad att vi kan gemensamt komma fram till att vi vill att de skyldiga ska straffas och att folkmordets offer ska få upprättelse genom vårt fortsatta agerande. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte startas av Margareta Cederfelt, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och mina frågor till Janine Alm Ericson handlar om ungefär vad jag har frågat om tidigare. Om Janine Alm Ericson är beredd att faktiskt agera för att det ska bli mer och fler tydliga mål i regeringens feministiska utrikespolitik. Jag lyfter den här frågan därför att det är precis den kritik som har framförts ut av organisationer som har granskat den svenska feministiska utrikespolitiken. Vad de också har efterfrågat är en utvärdering. Och då menar jag en oberoende utvärdering. Ingen utvärdering som görs av oss här i riksdagen eller av regeringen närstående organisationer, utan faktiskt oberoende part. Jag säger detta därför att det är viktigt att veta om en politik når det mål den är avsedd att göra, eller om det är någonting helt annat som sker. Jag stannar med detta, fru talman. Tack så mycket. Janine Alm Ericson, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror på att hela tiden utveckla sin politik och sättet man för den på och sättet som man ser ifall man har varit framgångsrik. Sen är jag inte säker på att vi ska ha siffermål eller på olika sätt hänga upp så att det blir mer av den utvecklingen som vi också har sett här i Sverige med New Public Management, där vi liksom sätter siffror på allting för att veta. Men däremot så tycker jag att det är viktigt att vi kan se att det vi gör ger avsedd effekt. Även om det också på just det här området är extra svårt, därför att svensk utrikespolitik och biståndspolitik och feministiska politik naturligtvis inte, framgången för den avgörs ju inte bara av det vi gör utan också hur resten av världen agerar. Men jag vill passa på att tala om för Margareta Cederfelt att det har ju gjorts utvärderingar. OECD-DAC som hon själv hänvisar till ger ju Sverige ett mycket gott betyg, där de också lyfter just arbetet för jämställdhet. Och att de prioriteringar som Sveriges regering har gjort för vårt utvecklingssamarbete har gett resultat. Vi har också en annan del där Center for Global Development, de utvärderar inte bara biståndet utan på andra sätt hur regeringar når upp till
att hjälpa till att utvärdera, utveckla också andra länder. Och sedan 2009 så ligger Sverige väldigt högt på den listan. Och sedan 2018, som är den sista räkningen, så kom Sverige på allra högsta plats. Så att det är bra att efterfråga mer tydlighet så vi vet vad vi gör. Men vi är också väldigt bra på bollen. Tack så mycket, Margareta Cederfelt, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag återvänder till OECDs rapport från 2019 som mycket riktigt också talar om att Sverige gör en hel del bra saker, och det skulle vara skrämmande annars eftersom det faktiskt handlar om prioriterade resurser för att bygga utveckling och att det finns mottagare som förväntar sig utveckling, och det finns också avsändare, ytterst de svenska skattebetalarna, som förväntar sig ett positivt resultat. Men vad som lyfts upp som stor kritik, det är dels det som jag nämnde, men det handlar också om liberalism, det handlar om marknadsekonomi, det handlar om företagande, det handlar om samarbete med näringsliv, det handlar om att få igång ett större företagande. Och är regeringen, som jag får se att Kerstin Alm Ericsson representerar här, faktiskt beredd att arbeta mer för att också uppfylla den kritik eller förslag till rekommendationer som finns för att kunna nå ytterligare steg framåt för att stärka kvinnor och flickors positioner och möjligheter här i livet? Tack så mycket. Slutreplik, Janina Alm Ericsson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, men absolut. Swedfund till exempel, som Margareta Cederfelt nämnde i det förra replikskiftet, fick mera pengar i den budget som lades på riksdagens bord för i höstas och som har börjat gälla nu. Vi har en ny exportstrategi. Vi pekar tydligt ut att också i handelspolitiken måste den feministiska politiken vara närvarande. Och det är ju det som jag tog upp i mitt anförande också om ekonomisk egenmakt. Det är otroligt viktigt, för har man inte makt och möjlighet... Alltså kroppen är ju det grundläggande, men sen är det ju också om ekonomi och den frihet det gör att kunna vara fri från andras påverkan eller behöva stanna i destruktiva förhållanden eller vara kvar i en bygd där det inte finns några framtidsvisioner, är naturligtvis oerhört viktigt för att kvinnor ska kunna utveckla sina liv precis som de vill. Så att jag tackar för att frågan lyfts och ser till att vi tillsammans jobbar vidare på det framåt. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa talare för anförande är Marcus Jonsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, kabinettssekreterare Söder, statssekreterare Stenström, näringsminister Damberg, energiminister Baylan, handelsminister Linde och statsminister Stefan Löfven. Alla har de besökt Iran under den förra mandatperioden. Därtill har Irans utrikesminister och IT-minister besökt Stockholm. Totalt har 8 resor på 3 år gjorts mellan Rosenbad och förtryckarregimen i Teheran. Finns det något annat land som den feministiska regeringen besökt i samma omfattning och sökt samröre med? Fru talman, just denna dag talar vi om den feministiska utrikespolitiken och om feministisk handelspolitik. Är det på detta sätt den ska idkas? Genom att krama en av världens mest kvinnoförtryckande regimer. När digitaliseringsminister Peter Eriksson mötte sin motsvarighet, den iranske IT-ministern, i Stockholm 2016, så var mötet helt fokuserat på samarbetet och handeln mellan länderna. Inser inte regeringen att IT-tekniken är ett av regimens verktyg för att kväsa folket? Twitter, Facebook, YouTube är blockerade i Iran. Landets folk kommer inte åt dessa sociala medier. De kan inte heller använda Google. Det är dessutom omöjligt att lansera en blogg på WordPress eller Blogspot eftersom dessa plattformar också är blockerade. Regimen har lanserat egna digitala plattformar och uppmuntrar folket att använda dem.
Men iranierna inser att de applikationer som regimen tagit fram brister i såväl säkerhet som integritet och används för att kontrollera folket. Fru talman, oliktänkande straffas i Iran. Enligt uppgift avrättades 273 personer i Iran mellan oktober 2018 och oktober 2019. Det är i genomsnitt 5 personer i veckan. Bland dessa finns kvinnor och minderåriga. Amnesty rapporterade i april förra året om hur 2 17-åringar först piskades och sedan avrättades. De hade arresterats när de var 15 år gamla. Samma månad som näringsminister Damberg besökte Iran dömdes en kvinna till stening. Den iranske musikern Mohsen Lorestani arresterades i mars förra året. Först i oktober i fjol väcktes åtal mot honom. Då hade ett rykte uppstått om att han hade mördats i fängelset. Åtalet mot denna populära artist är att han är homosexuell. Och enligt paragraf 234 i den iranska strafflagen är det ett brott som är förenat med dödsstraff. Fru talman, det har gått 30 år sedan diktaturerna föll i Östeuropa. Diktaturen i Iran är på fallrepet. Historiens dom kommer att bli hård om ingen förbättring sker i Rosenbad. 8 utbyten på ministernivå under 3 år är ett entydigt ställningstagande för den brutala diktaturen i Iran. Men umgänget med diktaturens kreatur anstår ingen demokratisk ministär, oavsett vilket prefix regeringen själv ger sig. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och därmed är talarlistan tom och inga fler talare.